Där. Tjenare och välkommen ska vara till en ny spännande spökjakt på kanalen. Morsa? Ja. Du är med igen? Jajamän. Härligt. Jag aldrig av med mig. Nej, precis. Och även Hasse. Jajamänsan. Alltid en trevlig farbror som ja, är. Ja, som håller ordning på er. Ja, precis. Vi är två så här gamlingar ja. Som man inte blir av med. Precis. Och idag som ni ser så blir jag utom ett utomjordiskt. Så, inte och snack, tagning 1. Tjena, då välkomna ska vara till en ny spännande spökjakt på kanalen. Som ni ser, hela gänget är samlat igen. Jajamensan, oss blir du då med? Nej, nej. Aldrig. Nej. Och idag så har vi en gäst med oss också. Ni som har sett de paranormala utredningarna, eller på de här paranormala försöken, eller vad som kallar, experimenten som jag gjorde. Så var det en som heter Lars som var bakom kameran. Där har ni honom. Så ser han ut. Yep. Ja. Så att du har aldrig varit med på en sån här stor utredning. Utan du var ju bara med då och filmade när jag skulle köra experimenten. Ja. Så hur känns detta nu då? Det ska bli intressant. För du har ju varit vid på Ragnarsholmen får du säga också. Jag sitter och undrar vad fan är det någonstans. Ja. Glömde vi säga. Nej fan vad skit. Det är ljudet, jag känner det blåser. Så, introsnack tagning 2. Tjenare, då välkomna att vara till en ny spännande spökjakt här på kanalen. Och så ni ser, hela gänget är samlat. Yep. Ja då. Och idag så ser jag att vi har en gäst med oss i publiken, jag bör säga. Men, vad fan! Helvete! Så, nu rullar kameran i alla fall. Fortsätt gå, jag ska kolla i kameran. Ni behöver inte gå längre där. Stanna där. Fortsätt gå lite längre. Stopp. Morsan går lite mer längre dit. Nej, skämt åsido. Ser ni hör någonting som inte vi har sett när vi har spelat in så får ni väldigt gärna kommentera det. Absolut. Tumma upp klippet. Ja. Det måste ni göra. Så kommer det med spökjakt snart, vet du. Ja, det gör det. Tack för att ni tittat. Hej då. Ha det gott. Ha det gott. Hej då. Så blinkar min telefon sen. Ja, jag trodde det var i kameran. Nej. Ni har oss lite så vi måste nu. Ursäkta, hosta, men jag har någonting i halsen. En ghost. En ghost.
Vi har precis varit på ett annat ställe ute där, så försäkta, vi är lite övertrötta just nu. Vi hittar lite svamp. Precis. Men som ni ser, gänget är samlat. Vad fan? Alltså, känns... Har du ingenting att dricka? Jo, på hemma. Så, kameran rullar. Introsnacktagning 775. Hi, my name is Krille and I'm a Swedish perf. Hi, my name is Krille and I'm a Swedish paranormal investigator, and this video is going to be a little bit unusual, what I'm used to do. Most of you people are watching this lives here in Sweden as I do, and I'm going to try to do this video all in English. For those of you who doesn't live in Sweden, like I said before, my name is Krille. I live here in Sweden and I am a fan då. Hi, my name is Krille and I am